Det var ju faktiskt jättebra. Har du tagit en hov nu? Ja. Så Ja, fint. vad fint du kunde. Tänk vad du kan. Anki. Va? Vad du kan. Ja. Ja. Konstigt. Rafsat på tassarna. Ja. Nu ler ju örat. Ja, bra. Du tar bak också. Det är lite så. Alltså är man väldigt liksom den här chop och sen ingenting däremellan så då vet de vad som gäller. Och då blir de tryggare. Ja, konsekvent. Ja, det är sålande. Jag får ställa honom på och titta hur han ser ut på. Ja, vi kan bara ställa dem här utanför. Precis, jag ser det. Akta den där. Akta, gå väck. Du också, tanten Ragnar. Flytta på dig. Framåt. Det är många Linda. Det här var ju en bra övning. Framåt. Och du går framåt någon och så tittar jag på. Okej. Ja, då gick det lättare. Ja, nu blir du ensam. Jag börjar med att ställa upp det här. Så ska vi. Akta den där. Ja. Stilla. Bra. De här små, de kan man liksom hoppa upp dem på höften och få dem, även om de hänger lite på så är det inte så farligt. Det är så tyvärr de här 500 kilosklumparna att de sätter sig på. Det är så skönt om man kan få dem att lära sig. Det är okej. Tack. Jag ska ta det. Ja, jo, det var snabbt.
Ja, det är sant. Yes. Kanske inte så skönt. Så, ja. Still. Stilla. Det är bra. Ja, så. Det är så. Det är bra. Det är jättebra. Ja, det är så duktig. Det är svårt att hitta balansen först. Ja, det är det. Det är en viss snitt liksom. Visst. Slappnade han av. Det får jag jättefint. Ja, det känns det som att hela halsen till liksom säger att spänningen släpper. Riktigt. Ja, det är så. Ja, det är till och med så han står och gosar med mig här bredvid. Ja, vad är skönt. Det är skönt. Ja. Han har till och med öronen framåt. Men vad snygg.